För ett par veckor sedan gjorde Lasse Kroner bejublad comeback i tablån med tittarfavoriten Doobidoo. Under de två veckor som gått sedan premiären har Doobidoo toppat listan över de mest sedda programmen i landet, något som förstås gör Lasse otroligt glad. Och snart kommer vi få se ännu mer av Lasse i tv-rutan. Under fredagsmorgonen kom beskedet att folkköra tv-profilen är en av deltagarna i nya säsongen av The Island Sverige på Kanal 5, något Aftonbladet var först att rapportera om. Tillsammans med bland annat skådespelaren Dragomir Mrsic och Let's Dance-profilen däremot Klemenger kommer tittarna få följa Lasse som vi aldrig sett honom förut. Och att beskriva om vad som faktiskt sker i äventyrsprogrammet är svårt. En sanslös upplevelse såklart, det händer mer på den månaden än det gör i ett liv, säger Lasse Kroner till Nöjeslövet och fortsätter. Jag brukar allt som oftast säga nej när tv-kanalerna ringer om en det ena och en det andra. Men denna gången förvånade jag mig själv genom att höra mig själv säga ja. Men några närmare detaljer kring vad som händer i programmet vill inte Lasse ge. Roligt att utmana sig själv att se hur långt man kan gå. Att få vara med någon annanstans än den man är van vid. Hur det blev får du se i vår, säger han. The Island Sverige har premiär våren 2023 på Discovery Plus och Kanal 5. Thank you.
We'll be right back.